Jag heter Charlotta och jag är nationellt ansvarig för Societies leveranscenter. På vårt leveranscenter European Software and Test Center i Malmö så kan vi hjälpa dig med olika testaktiviteter. Vårt center i Umeå som är ett European DevOps and Cloud Center så kan vi hjälpa dig att bygga olika applikationer. På våra center så jobbar vi i nära samarbete med er och levererar en tjänst. Vi har effektiva team som har tillgång till agila och DevOps-metoder. De har färdiga verktygssätt och de har tillgång till all vår expertis. Teamen har dessutom möjlighet att rampa upp och rampa ner vid behov. Och som ett exempel så skulle vi kunna hjälpa er med testautomatisering. Det skulle kunna ge er högre kvalitet och snabba upp era leveransprocesser. Tycker du att det här låter intressant så kan du gå in och läsa på vår hemsida eller så kan du kontakta mig direkt.